Jag tror att det blir helt magiskt. Det känns i luften att det kommer bli så jävla, jävla bra det här. Vi ser själva, listan slutar inte peppras in. En av de här kvällarna på året som jag har väntat på och längtat till. Det kommer bli konfetti. Det kommer bli CO2. Det kommer bli Folk 360. My intake är, jag sa det i Jönköping, jag säger det igen. It's another day for the kids, but we don't do kid shit. Som har fått öppna och stänga backstage samma år.